my head off. And you will end this. I'm just getting warmed up. This is Von Clausewitz shit. Total fucking war. I'm gonna pull the whole thing down. I'm gonna bring the whole fucking deceased, corrupt temple down. It's gonna be biblical. Editition. Begäran om editition för att förelägga åklagarmyndigheten till att ta fram formell dokumentation som ger stöd för ett bemyndigande ställt mot trafikförordningen den 11 mars 2024. Begäran om editionsföreläggande enligt rättegångsbalken 38 kapitlet 8 paragrafen. Om en allmän handling kan antas ha betydelse som bevis får rätten besluta att handlingen ska tillhandahållas. Petri Andersson, i fortsättningen benämnd som svarande i det ovannämnda målnummer B55924, flyttar domstolen enligt följande. Punkt 1. Yrkande. Punkt 1,1. Svarande Petri Andersson begär att Skaraborgs tingsrätt förelägger åklagarkammaren i Karlskrona att producera dokument som visar att svaranden var engagerad i någon tillståndspliktig trafikverksamhet vid den aktuella tidpunkten då den påstådda gärningen företogs. Föreläggande att förete skriftlig handling in i målregistret med målnummer B559-24 för att säkerställa att det blir en del av det rättsliga dokumentarkivet. Svarande begär även dokumentation som bevis för någon anställningsform som krävde licens för kommersiell trafik vid den aktuella tidpunkten för den påstådda gärningen. Punkt 2. Grund för yrkande. Punkt 2.1. EKMR artikel 6.1 som stadgar att var och en skall, vid prövningen av hans civila rättigheter och skyldigheter eller av en anklagelse mot honom för brott, vara berättigad till en rättvis och offentlig rättegång inom skälig tid och inför en oavhängig och opartisk domstol som upprättats enligt lag. Enligt rättegångsbalken 38 kapitlet 8 paragrafen ger svaranden möjlighet att begära att om en allmän handling kan antas ha betydelse som bevis, kan rätten besluta att handlingen ska tillhandahållas. Punkt 3. Utvecklande av begäran. Punkt 3,1. Svarande, Petri Andersson, begär att Skaraborgs tingsrätt förelägger åklagarkammaren i Karlskrona att producera relevanta dokument som belägger eventuellt engagemang i tillståndspliktig trafikverksamhet och anställningsform med licenskrav vid den påstådda tidpunkten för gärningen. Denna begäran grundar sig på principen om rättvis rättegång enligt EKMR artikel 6,1 och enligt rättegångsbalken 38 kapitlet 8 paragrafen för att säkerställa fullständighet och rättvisa i målet.